när Lucia kommer med ljuset, och hennes stjärnor kommer med ljus, då bär de in just ljus och hopp. Vi behöver Lucias ljus. När Lucia kommer med ljuset, och hennes stjärnor kommer med ljus, då bär de in just ljus. Ja, det är väl så här de flesta tänker sig ett vanligt svenskt Lucia-firande. Vitklädda flickor, Lucia med ljus i håret, stjärngossar och tomtar. På Gran Canaria, där firas också Lucia, men på ett helt annat sätt. Och för 40:e året i rad har en svensk Lucia från Luleå besökt Gran Canaria och deltagit i det traditionella katolska Lucia-firandet i den lilla fattiga bergsbyn som heter just Santa Lucia. Vi står här och väntar på att den svenska Lucian ska komma upp till huvudorten i kommunen Santa Lucia de Tirajana. Det är nämligen två Lucior. Det är den svenska som heter Lindgren och den kanariska som heter Naira del Mar. Därefter så blir det en ceremoni i kyrkan, en mässa. Och efter det tas Madonnan ut på en utflykt i en procession med lucierna i tåget och vandrar runt en kort tur i staden. Bland annat stannar man till för en husdjurspremiering. Och därefter så blir det en liten rit uppe vid kyrkan där man bär fram fruktbarhetsgåvor och sådana saker. Helt fantastiskt, alltså när bara den fullsatta kyrkan och att de personer som är där sjunger med så nästan taket lyftas i kyrkan. Det upplever vi som enormt stämningsfullt. Nej, det blev inga Lucia-sånger under den katolska mässan i Santa Lucia. Som icke-katolik och dessutom kvinna får den utomstående Lucian nöja sig med hedersplatsen i kyrkan. Sjunga svenska, profana Lucia-sånger, det får hon inte. Och trots att det är samma helgon som firas, så upphör likheterna där. För inom katolicismen så är Lucia skyddshelgon för synen. Och människor från hela den kanariska övärlden reser hit just den 13 december för att få sina ögon läkta under ceremonin. Lucian framstår ju som något alldeles speciellt för de som bor här på ön. Och i synnerhet kanske i Santa Lucia märker vi det. När både barn och äldre kommer fram och vill hälsa på henne. De vill bli fotograferade tillsammans med henne och... Ja, det är fantastiskt trevligt att få vara med. Ofta är det en stor kontrast mot sin egen Lucia. Jag tror att den representant vi skickar ner förstärker bilden av Lucian och intrycken av Lucian här nere. Det verkar så i alla fall. De är tillsammans bildar de så att säga en enhet som är väldigt stark. Och sen processionen här längs gatorna och julmarknaden och den tradition som man har i övrigt utanför kyrkan är ju så fantastisk att uppleva för oss. Det är stort, va? Det är mycket bra. Höjdpunkten, det var nog igår när vi var på, när vi gick där i Santa Lucia efter ja, den här gudstjänsten i kyrkan där och allting. När vi gick ut runt Santa Lucia i byn och djurmarknaden där, det var så mycket folk och mycket barn som kom fram och alla skulle bli fotograferade på sidan av mig. Och, ja, det var stort, det var häftigt. Hur upplever du den här processionen? När de satt i kyrkan och alla sjöng med och det är ju stor skillnad mot i Sverige. Du kan sina psalmer här. Ja.
Como tú, María, como tú, un día, como tú, María. A ver, todo. Quiero decir que sí. Somos tus hijos, os imploramos, hermosa reina, tu bendición. ¡Viva Santa Lucía! ¡Viva Santa Lucía! Como tú, María, como tú, un día, como tú, María. A ver, todo. Quiero decir que sí, como tú, María, como tú, un día. Valet av kandidat att representera Sverige och Norrbotten här nere, det är ju inte utseende, utan det är ju hennes sätt att vara som person och hur vi bedömer att hon kommer att kunna klara de, ska vi säga, påfrestningar som ändå är. Det är ju ett dygnet runt arbete där man ska vara klädd och man ska representera på ett bra sätt. Och vi tycker att vi har genom åren lyckats väldigt väl faktiskt. Tagit på krafterna, men det har varit roligt. Det har det. Vad tror du det betyder för Kanarien att få en svensk Lucia i sitt Lucia-firande? Det verkar betyda mycket för dem. Det har ju som blivit en tradition. Och det är kul att det uppskattas som det gör. Regresa a la iglesia. Una vez allí siempre se hace el tradicional acto de mezclar el agua con la leche y una vez, bueno, pues será la ofrenda donde a la Santa Lucía se hace ofrenda, pues todos los productos de aquí, desde la calabaza, el ñame, pues la batata, pues todos los productos de la zona, las aceitunas, todos los productos que se producen aquí en la zona alta, ¿no? Att fira Lucia, det är att våga tro på att ljuset är starkare än mörkret. Att våga kämpa mot det som är ont. Som ni vet så är Lucia ju inte bara en vacker legend. Lucia var ju en helt verklig flicka som led martyrdöden 13 december år 304 i Syrakusa. Hon vågade stå emot det onda. Hon gick med bröd och mat och ljus till de som var tvingade att gömma sig i katakomberna därför att de var förföljda för sin tros skull.